Ja, hej, jag är här på Oas i Kungsbacka och vi har en utställning här. Och vi kommer också vara med på en MC-kortef på lördag. Efter gudstjänsten så kommer alla gå ner till torget och sen kommer vi köra motorcykeln till torget. Och där ska Benny Gustafsson och jag och Lena Tenneksson ska sjunga och Benny och jag ska säga någonting. Och ni kan gärna be för den samlingen. Vi vill gärna få ut evangeliet även i Kungsbacka. Vi ser också fram emot att den här sommaren som är kvar. Vi ser fram emot Vacken där vi ska dela ut 20 000 metabiblar. Också Woodstock där 4 000 bikerbiblar och 4 000 metabiblar på polska kommer att delas ut historiskt. Nu går vi in i Polen och det är ett fantastiskt spännande land. Jag tror att Gud kommer göra mycket genom Polen. Det kommer bli ett välsignat land för hela Europa. Jag tror vi har mycket att lära oss av polackerna. Det finns en gudsfruktan och respekt i det landet. Man har ju byggt kanske en av världens största Kristusstaty, Jesus. Kungarnas konung, herrarnas herre. Och jag tror borgmästaren i den staden, han vill ha det nedskrivet. Och han fick det från kyrkan och skrev ner detta. Att den här staden är stående kungarnas konung, herrarnas herre, Jesus Kristus. Häftigt att en borgmästare och ville ha det inskrivet i staden. Hoppas det skulle vara så i Sverige också. Här kan man nästan sätta upp en Buddha-staty. Det är inga problem med att sätta upp en Jesus-staty eller ett kors. Det är tuffare. Men jag tror på nya tider i Sverige. Jag tror att vi är framför något helt nytt och vi ska inta Sverige för Jesus. Hoppas du är med på det. Be för Sverige. Evangelisera som aldrig förr. Dela ut så mycket biblar du kan. Vi ska vända upp och ner på Sverige. För Jesus älskar Sverige. Älskar svenskarna och älskar invandrarna. Och evangeliet måste komma ut. Så vi har tro för detta. Och vi vill bara önska dig Guds välsignelse. Bara lite blick här på hur det ser ut här på ståndet vi har. Vi står här också tillsammans med andra kristna organisationer. Här kan vi se lite. Nu är alla på konferens där inne. Så det är inte så mycket folk. Det brukar vara mycket folk här vid kaféet. Okej, vi hörs och vi önskar er allt Guds rika välsignelse. Kör på för Jesus allt du kan. Han kommer snart. Och vi ska ha med så många som möjligt. Gud välsigne dig. Hej då.